Vi fortsätter med derivata från förra kapitlet. Och nu kommer det bli enklare skulle jag vilja säga. Jag har klippt in några saker här från ert formelblad. Differential integralkalkyl. Det här kommer ni hitta på, jag vet inte vilken sida det är på formelbladet. Men derivatans definition ser ut så här. Den har vi jobbat med lite grann tidigare också. Att om man vill veta derivata i en viss punkt som de kallar för A här. Då ska man använda den här gränsvärdes uträkningen, kan man säga. För det var ju det där när H är så litet så det går mot noll. Och så måste man dribbla om det här lite grann. Och då har ni använt den här derivatans definition förut. Det kommer vi inte behöva göra längre. Utan man har visat genom derivatans definition att det finns ett visst mönster för vad som händer. För funktioner och framförallt potensfunktioner. Potensfunktioner det är ju när det är x upphöjt i någon siffra. N här. Där det står att n är ett reellt tal. Den här det är också en del av en tabell som finns i ert formelblad. Som vi kommer fortsätta jobba med framöver. Men jag har klippt ut den. Och då är det så att om funktionen ser ut så här. X upphöjt i n. Då ser derivatan ut så här. N gånger x upphöjt i n minus 1. Väldigt matematiskt. Och om vi ska tala vardagligt språk. Så det som händer om man har en funktion x upphöjt i n. Det är att för att få derivatan så tar man n-et. Sätter det framför. Som vi ser här. Och så minskar man exponenten med 1. Så till exempel. Om vi skulle säga att ja, okej, vi har en funktion där jag skriver y nu. Om vi har x upphöjt till 2. Och så vill vi ta reda på derivatan. En liten snuff där uppe. Y prim alltså. Så det som händer då är att jag tar 2an. Flyttar den framför. X är kvar. Och sen minskar den där uppe med 1. Så 2 minus 1 är 1. Så x upphöjt 1. Fast då skriver vi bara 2x. Och det ser vi ju i tabellen här borta också. Om vi har en funktion x upphöjt 2 så blir derivatan 2x. Så det stämmer ju. Den här lilla tabellen har jag också tagit från formelbladet. Eller om det är från... Ja, det kanske är från boken det här. Så det vi kan se här är att C, för det första, det är en konstant. Det vill säga om vi bara har en siffra, om man ska ta derivatan på det så blir det alltid noll. Om vi har x så blir det 1. Har vi x upphöjt till 2 så blir det 2x. Det vill säga flytta fram 2an och minska exponenten med 1. Har vi x upphöjt till 3, flytta fram 3an. Minska exponenten till 2. Och så vidare. Och då kommer man fram till den här generella formeln som vi har kollat på tidigare. Vi ska göra en uppgift från boken 3101. Vi ska derivera med hjälp av deriveringsreglerna. De här fyra olika. Vi har funktionen x. Det här är bara att läsa av, rakt av. Om vi har en funktion x så blir derivatan 1. Vi skriver f'x 1. På b så har vi y lika med 12. Och då var det ju den där första varianten, när vi har en konstant, en siffra alltså på funktionen. Då blir derivatan 0. Bara läsa av. C. Funktionen är 12x. Ja, vad händer här nu då? Nu ser vi ju inte någon exakt så här. Så det som händer då. 12x. Ja, vad händer med x till att börja med? Ja, x, då blir det en etta. Ja. Alltså blir det 12 gånger 1 det här. Och det blir 12. För här försvinner ju inte en siffra. För jag sa att en siffra det blir 0. Men inte när det sitter ihop med ett x. För det är ju gånger här emellan. Då är den kvar. Tillsammans.
Och så har vi den sista. Roten ur 3. Och roten ur 3, ja, det är en konstant, en siffra. Derivatan blir 0.